fyra är ingen mindre än Fredrik Westman. Ofta förknippar man Niklas med engelsk liga fotboll eller NHL-hockey, och så helt plötsligt är det pondhockey, och så säger, vad fan gör du här? Nej, jag tycker det. Jag fick en förfrågan att åka hit, det passade så väldigt bra. Jag var ledig i helgen och jag blev lovad om att det här skulle bli någonting alldeles extra, och ja, men det är det. Titta, det är för mig som är 08, det här är fantastiskt. Det är, grabbarna spelar på havsis, det är sol, det är vacker sol, det är, ja, det är läckert. Så att, ja, jag är jätteglad att jag är här och kommenterar de här matcherna. Är det här något liknande du gör vid sidan om ibland som inte den breda tv-tittarna ser? Ja, jag åker ut till titt som tätt. Oftast är jag ofta ute i Stockholms förorter och kommenterar ungdomar när de spelar turneringar och såna här saker. Och så att det är någonting jag gör i mellan varven som jag tycker är kul, att komma ut och träffa folket som man pratar för, som man inte får se på tv. Då är det bara kameran man ser. Jaha, hur länge blir Niklas här då i helgen? Blir det ända till söndag kväll eller? Nej, det åker hem söndag på dagen. Ska jag hasta iväg till studion och kommentera Manchester United mot Wigan, och sen så åker jag vidare och gör Liverpool-Chelsea på plats på Anfield på tisdag. Så att det är tvära kast, men jag är kvar här till imorgon förmiddag. Du och jag träffades för några år sedan på SHL-hockey. Den arenan är du inte längre på, vad jag vet. Eller är du på väg tillbaka? Nej, det tror jag inte. Jag trivs ju väldigt bra med att göra NHL och Premier League och Champions League. Jag tycker det är himla roligt. Men jag saknar också det här, det lokala, och som, jag menar, som är något alldeles speciellt. Kommer du på plats på Nou Camp, så är det inte så att oj, här kommer svensk tv, vad roligt. Utan det är ju 30 andra tv-länder där då. Medan när du är här till exempel i Fjällräven, så är det kommer ju närmare på ett sätt som jag kan sakna. Hur funkar det i din bransch? Är man egen ungefär som Lasse Granqvist och säljer sina tjänster sådär, eller är man anställd? Hur funkar det? Det är olika, men jag går på kontrakt. Ofta är det ju så att det är skillnad från tidningar och så jobbar du med live-rättigheter, så är det ju så vilken kanal har rättigheterna, så att ofta så kan man ju följa rättigheterna. Det var ju det som gjorde att jag bytte Kanal Plus, eller Simon som det heter nu, till Viasat. Det var ju när NHL-rättigheterna gick över, och så smedde också Premier League-rättigheterna. Så att man skriver ju kontrakt, och det är ju som, ungefär som en anställning, att du jobbar ju inte för någon annan tv-kanal under den tiden. Just det. Sportjournalister brukar bli anklagade ibland att vi var bänknötare, vi var mer intresserade än duktiga. Vilken sport var Niklas Holmgren bäst i? Jag var anständig, jag säger anständig fotbollsspelare. Jag spelade faktiskt i Brommapojkarnas första lag och blev juniormästare i Stockholm i fotboll. Jag brukar säga att jag gjorde några matcher på Stryktipskupongen. Jag spelade i gamla division 2 i fotboll. Okej. Okay. Men det ligger väl en viss sanning i det du säger. Men du vet hur jobbigt det är att trycka upp backlinjen liksom. Ja, det vet jag. Upp! Tack. Ja, vi fick ju lite rapporter om att han är i bra form. Nu kommer Hörblad! Och Hörblad gör mål! Och Hörblad är jätteglad! Fast han vill inte visa det. Det är som vanligt med Hörblad.